Skriv enklaste form, proportionen mellan 15 kronor och 35 kronor. Okej, enklaste form. Så har vi 15 kolon 35. Då har vi, om vi förenklar det med 5 och förenklar den här också med 5, så får vi 3 kolon 7. Då har vi 30 kolon 12. Om vi förenklar den här med 3 kanske, ja. 3 går det. 6 egentligen. Ja, vi börjar med 3. Då har vi 10, 4 och då tar vi 2 här nu då. Så har vi 5 kolon 2. Ni kan börja med 6 direkt om ni vill. Så 30 kolon 12. Sen tar ni 6, så får ni 5 kolon 2. Då har vi 16, 28, och det är ju 4, kan jag tänka mig. 4, 4. Då har vi 4 kolon 7.